Hej, jag heter Thomas Lundqvist och jag är författare och föreläsare och expert på försäljning. Och jag skulle vilja välkomna dig till mitt företag 2013 där jag kommer att berätta och avslöja mina absolut bästa tips inom försäljning. Eller rättare sagt, hur du ska sluta sälja och istället börja få dina kunder att vilja köpa. För jag upplever att många småföretagare tycker det är svårt det här med försäljning och det känns lite jobbigt. Och därför är min teori och min tanke och det jag vill lära dig att du ska sluta sälja och istället få dina kunder att vilja köpa. Det blir både mycket lättare, mycket roligare och du kommer att lyckas mycket bättre som företagare. Så välkommen till mitt företag 2013 där jag kommer att avslöja mina absolut bästa och det är väldigt enkla tips hur du direkt efter du har träffat mig kan göra nya saker, små enkla saker i vardagen för att få dina kunder att vilja köpa dina varor och tjänster så du slipper sälja dem. Vi hoppas vi ses. Hej hej!